okej, allting är på sin plats. Åh, gud vad jag är nervös. Har jag tänkt på allting? Tänk om jag har glömt någonting? Desserten är klar. Åh nej, det är någon som redan har tagit en bit. Åh, typiskt. Ja, okej. Kommer Hanna redan hem från skolan? Åh, gud vad tiden går. Det betyder att gästerna kommer snart. Jag måste försöka få henne att gå upp så fort som möjligt. Jag måste fokusera ordentligt. Hej mamma! Hanna, kan du vara snäll och gå upp på en gång? Jag måste koncentrera mig. Jag ska ha gäster och jag vill inte att någonting ska gå fel. Kan du gå upp så är du snäll. Ja, okej, visst. Hej Hanna! Skickade mamma upp dig på en gång också? Ja, vad är det med henne? Jag vet inte. Hon ska ha gäster. Jag tror att det är hennes kompisar från den där matlagningsklubben som ska komma över eller någonting. Okej, nu kommer gästerna komma precis när som helst. Hej mamma, jag är hemma från skolan. Åh, gud, Julian. Men gud, vad mycket mat. Får jag ta? Nej. Rör ingenting, Julian. Snälla. Jag ska ha gäster och de kommer när som helst. Snälla, varför har du badkläder på dig? Vadå? Jag har ju alltid badkläder, det vet du ju. Jag har alltid på mig badbyxor under kläderna. Det spelar ingen roll om det är sommar eller vinter. Så att jag är redo att bada när som helst. Det borde du också testa, mamma. Ta på dig baddräkt. Det är i och för sig väldigt varmt. Ska jag kanske byta om till baddräkt eller? Nej, de kommer ju inom en timme. Tänk om de kommer för tidigt. Jag kan ju inte ha baddräkt på mig då. Ropa mamma på oss. Kom, vi går ner och kollar vad hon vill. Okej barn, jag vill bara samla er här innan gästerna kommer. Varför är du så nervös för? Lugna ner dig. Vilka är det som kommer? Jo, det är så att jag har bjudit över mina kompisar från matlagningsklubben. Jag har bjudit över dem på middag. Och jag vill verkligen att allting ska gå rätt. Så jag vill bara säga till er barn att snälla, kan ni se till att ni är... Jag vill se ert bästa uppförande ikväll, okej? Vadå bästa uppförande? Vi vill alltid snälla. Ja, men vi vill bara inte att någonting ska gå fel, så snälla, inget bus, ställ inte till med någonting. Försök att bara vara normala och gör så lite som möjligt, okej? Va? Jag känner mig personligt träffad. Vad menar hon med det här? Som att hon skulle behöva säga till oss och inte ställa till med något bus. Jag förstår inte vad hon menar. Men mamma ska ha gäster, det är ju jätteroligt. Kan inte vi hitta på några aktiviteter för gästen eller någonting för att hjälpa till mamma och underhålla dem lite grann? Som vad då? Jag vet vad vi gör. Vi gör en slime-tävling till dem. Som vi har gjort i skolan, ni vet. Alla får göra varsin slime. Men Julian, gud, det är ju en jättebra idé. Gud, vad kul. Det blir säkert jätteroligt. De har ju säkert aldrig gjort slime förut. Ja, jag går och hämtar ingredienser. Okej, allting är klart. Bestick och tallrikar är framme, allting är redo. Gud vad skönt, det här kommer bli jättebra. Nu har jag precis lagom tid att bara hoppa in i duschen och byta om innan gästerna kommer. Huh, vilken tur att allting har gått som smort hittills. Barnen sitter snällt och fint vid poolen. Perfekt. Äntligen kan jag pusta ut. Okej, så själva utmaningen i tävlingen kommer att bli välj inte fel stol. Hahaha. Okej, vi gör i ordning med alla ingredienser. Kom, nu kommer gästerna. Hej, välkomna, kom in. Nej men titta vad gulligt. Claudia låter sin minsta dotter öppna dörren. Åh, hon är så söt. Åh gud vad det luktar gott. Det verkar som att vi ska äta på en gång. Nej, vi har kommit på lite aktiviteter till gästerna. Så följ med ut här så länge. Åh, jag som är så hungrig. Kan vi inte äta? Nu kommer de, nu kommer de. Okej, här har vi alla flaskor med olika färger på lim. Och så gör vi så här. Vi lägger dem under de olika stolarna. Och så får de välja en färg på en stol. Och så ser de inte innan vilket lim de har under. Och sen när de väl har valt en stol så får de ta de grejerna och göra sin slime. Okej, hej och välkomna. Vi ska göra en slime-tävling. Slime-tävling? Men gud vad roligt. Vilket kul påhitt av Claudia att låta hennes barn göra någonting med oss. Ja, gud, det låter jätteroligt. Okej, hur gör vi då? Okej, vi ska börja med att alla får välja en stol, eller välja en färg på en stol. Och sen blir det en överraskning vilka ingredienser som ligger under. Nej, men ingen har kommit än, vad konstigt. Är de försenade eller? Nej, men gud, gästerna är ute vid poolen med barnen. Åh, herregud, de har säkert ställt till med någonting. Jag måste gå och kolla. Nej, men jag vill börja, jag vill börja. Nej, men jag sa till först. Jag får välja först, snälla, kom igen. Herregud, barn, vad håller ni på med? Hej, välkomna. Jag hoppas inte att mina barn har
Stört er, vad gör ni här ute allihopa? Hej Claudia, gud vilka gulliga barn du har. De säger att vi ska göra en slime-tävling. Slime-tävling? Va? Barn, vad håller ni på med? Ska ni tvinga mina gäster att hålla på och delta i någon konstig slime-tävling? Nej, kom, vi går in och... Ja, middagen är nästan klar. Kom så går vi in och äter. Men mamma, de vill vara med. De verkar tycka att det ska bli jättekul. Är ni verkligen säkra på det? Ja, Claudia, vi tycker att det verkar vara jätteroligt. Det är jättekul att dina barn har hittat på någonting helt själva. Ja, jag tycker också att det ska bli jättekul. Jag har aldrig gjort slime förut. Kan jag lära mina barnbarn sen? Okej, ja men ja, vad bra då. Okej då, men då kan ju ni Sissel underhålla er med det medan jag gör färdigt då. Så kan ni komma in och äta sen. Mamma, oroa dig inte. Vi har läget under kontroll. Okej, då får alla välja en färg. Okej, nu ska vi börja med att gömma en färg av varje klister under en stol här. Och så får ni välja färg på stol och så får ni se vilken färg på lim ni har. Och det är den färgen som er slime kommer bli. Blunda. Okej, men jag tar den röda. Okej, varsågod och sätt dig. Nu kan du kolla under vad som ligger under din stol. Jaha! Okej, men här har vi en flaska med rosa... Vad är det för någonting? Glitterlim, eller? Ja, precis. Det är det som du ska göra din slime av. Gud, vad kul! Jag får välja. Jag vill ha den blåa. Okej, visst. Här får du. Men vi har fler sen om det är så att ni vill blanda och ha fler färger. Har alla fått nu? Okej, nu ska vi börja blanda slime. Åh gud, vilka kreativa barn. De har verkligen organiserat det här jättebra måste jag säga. Wow, jag är imponerad. Gud, de verkar ha kul där ute. Vilken tur. Då kan jag ju ställa in brödet i ugnen så länge. Åh gud, titta vad fint de har förberett här med skålar och allting. Det här kommer bli jätteroligt. Vadå, jag har fått svart lim. Vad är det här? Jag vill också ha färgglad färg. Nej, men du satte dig på den stolen, tyvärr. Då fick du ta den färgen som låg där. Men det kan bli jättebra slime ändå. Va? Jag vill ju också ha en färgglad slime. Vad är det för oväsen här ute? Bäst jag går och kollar. Mamma, vi är nästan klara. Vill du vara med? Hur går det här ute egentligen? Nej, men det ska bli jätteroligt. Nu kommer vi nästan till nästa steg här. Okej, nu är du den sista. Välj här så ska vi se vad du får för färg på ditt klister och göra slime med. Och det blev en gul. Ja, gud vad roligt. Det här ska bli så kul. Okej, nu går vi vidare till nästa steg i vår tävling eller vår utmaning. Så nu ska vi blanda själva slimen. Ni har varsin skål framför er och vi har nu kontaktlinsvätska och bikarbonat. Och det ska ni blanda med det klistret som ni har fått, som ni har blivit tilldelade. Och när ni rör runt så blir det en slime. Lycka till! Åh gud, kolla! Det här var jättehäftigt. Det blev verkligen en slime. Wow! Jag hade ingen aning om att man kunde göra det själv. Kolla vad häftigt! Det här måste jag visa för mina syskonbarn. Gud vad kul! De kommer att tycka att det är skitkul. Gud, det här blev verkligen lyckat. Åh wow barn, jag måste säga att det är imponerad. Det verkade som att det blev väldigt lyckat det här. Ja, varför trodde du att vi skulle skrämma bort dina gäster för? Ah, jag får be om ursäkt om tidigare, jag var så himla stressad. Men det verkar som att ni verkligen har tagit hand om mina gäster på absolut bästa sätt. Vad bra, okej, välkomna in, nu är maten färdig. Åh älskling, det här kaffet här är verkligen supergott. Det smakar mycket, mycket bättre än det gör hemma hos oss. Jag tror att jag har druckit 4 eller 5 koppar nu. Du får dricka hur många koppar du vill, pappa. Akta bara så du inte dricker för mycket nu. Var är Emma någonstans? Var är hon någonstans? Men pappa, jag har redan sagt till dig. Hon sover fortfarande. Hon är där uppe. Ge henne en liten stund bara så vaknar hon. Nej, jag kan inte vänta längre. Du går upp och väcker henne. God morgon. Men morfar, vad gör du här? Julian, Hanna, vad gör ni här?
Men morfar, vi bor ju här. Frågan är ju snarare, vad du gör här? Men det är ju mitt i veckan, vi ska till skolan. Jaha, ja. Mina älskade barnbarn här, kom och ge mig en stor kram. Visst, men du svarade inte på frågan. Vad gör du här så himla tidigt? Jo, men det är så att jag och er mormor är här och vi tänkte överraska Emma och ta med henne på en liten shoppingtur till shoppingcentret. Nej, gud vad kul! Och gud vad orättvist, jag vill också följa med. Ja, snälla morfar, kan inte vi också följa med? Nej, men ni måste ju gå till skolan. Det får vänta till en annan dag. Nej, men snälla, kan vi inte få välja med? Nej, det går inte. Men här ska ni få varsin peng. Ni kan väl köpa någonting i skolan? Godis eller någonting? Hallå pappa, du ger väl inte pengar till mina barn nu igen? Här får ni. Köp någonting fint. Ha en bra dag nu. Okej, då ska jag gå upp för trappan och väcka den lilla prinsessan. Emma, vakna! Oj, oj, vad mycket grejer det var på golvet här. Ah, jag måste nog akta så jag inte snubblar. Där är den lilla Emma. Vad söt hon är. Oj. Men gud, vad var det för ljud där uppifrån? Det var säkert pappa som snubblade på alla Emmas leksaker. Jag gör det hela tiden. Oj, oj, oj. Det ligger så mycket saker på golvet här. Pappa, vad gör du här? Varför ser du så gammal ut för? Men Emma, jag är ju inte din pappa, jag är ju din morfar. Jaha, morfar. Vad gör du här? Jag och din mormor är här för att överraska dig. Vi tänkte att vi skulle ta med dig på en liten shoppingutflykt till köpcentret. Jaha, okej, okay, men då ska jag göra mig i ordning då. Jag som drömde om donuts. Och så kom morfar och väckte mig. Oj, det verkar inte som att du är speciellt glad att se oss. Men det är klart, vi är ju bara dina gamla morföräldrar. Emma, ha så kul nu med mormor och morfar och lova att inte vara busig. Men Emma är ju aldrig busig, hon är så väluppfostrad. Hon kan nog vara ganska jobbig om hon bara är på det humöret, ska ni få se. Hon brukar vara jättesnäll faktiskt, men ibland så är hon verkligen mycket. Hej allihopa, det här är Max Richmond och välkommen till min 5 minuters utmaning här på YouTube. Jag är här i sportaffären och allting som jag tar på under 5 minuter måste jag köpa. Det blir jättebra. Är ljuset bra? Ja, det blir toppen. Fortsätt. Kolla, kolla, där är Max. Emma, jag tror inte att det här är rätt affär för dig. Det är lite för stora leksaker här. Men vänta mormor, Max är där borta. Hej Max, vad gör du här? Är inte du i skolan? Emma, hej. Nej men jag har privatlärare. Jag håller på att spela in en YouTube-video till min kanal. Alltså, är hon med i storyn eller ska jag klippa bort det här? Ska jag fortsätta filma eller? Det är min kusin. 5 minuters utmaningen. Ja, men den har jag hört talas om. Kan inte jag få vara med? Jag vill också göra den. 5 minuters utmaningen. Alltså, jag är lite upptagen nu, Emma. Du får nog fixa det själv faktiskt. Okej, okay, men de här två, ska de vara med eller? Men det är min mormor och morfar, men vi tar om. Vi får börja om här borta istället. Mormor och morfar, jag vill också göra en 5 minuters utmaning. Snälla, kan inte jag också få göra den? Ja, okej. Okay. Vad går den ut på då? Jo, men mormor, du får ta tid med ditt tidtagare på telefonen. 5 minuter och allting som jag rör ska jag köpa. Okej. Okay. Okej, okay, Max, vi fortsätter filma här. Okej, okay, mormor, sätt igång klockan nu så ska jag göra utmaningen också. Okej, jag har satt igång den. Vill du ha hjälp med någonting? Nej, jag måste skynda mig på. Jag har kort om tid på mig. Jag håller på med en utmaning. Nu ska vi se, vad ska jag mer ta för någonting? Och den här... Men Emma, du har ju redan en trehjuling. Du fick ju det i julklapp.
Ja, men det här är en utmaning. Jag kan välja precis vad jag vill. Och här är en skateboard. Jag får ju aldrig låna Julian, så jag behöver ju min egen. Så, nu är den min också. Men vi måste väl inte köpa allt det där till Emma? Det vet hon väl om? Jag vet inte, så jag hoppas att hon förstår att det här bara är på lek. Inte en chans att vi betalar för allt det här. Och gud, de här också. Och den, och den här. Se till om du vill ha hjälp med någonting. Ja, alltså, förlåt. Det är vårt barnbarn. Hon leker bara. Det är någonting hon har sett på YouTube. Vi måste skynda oss till nästa affär, till leksaksaffären. Mormor, hur lång tid är det kvar? Du har 2 minuter och 25 sekunder kvar. Okej, det är inte så mycket. Inte för jag vet hur mycket det är, men i alla fall. Vi måste skynda oss till nästa. Se till om jag kan hjälpa till med någonting. Det är bara vårt barnbarn, hon leker. Men en sån här har du ju redan, Emma. Men det spelar ingen roll, det här är en utmaning. Jag kan peka på precis allting som jag tar på, måste jag köpa. Och den här, och kolla den här barnvagnen, den matchar mitt hår. Perfekt, den tar jag, så, den är min. Gud, jag hoppas verkligen att hon vet om att vi kommer inte köpa allt det här till henne. Ja, jag vet inte, kanske bäst att vi hade sagt till innan. Jag hoppas hon inte blir för besviken, men det går ju inte. Åh gud, nu måste jag skynda mig på. Den här är min, och den här, och den här, och den här. Mormor, hur lång tid har jag kvar nu? Ja, nu var din tid ute här. Så, nu var det slut. Då går vi hem. Kom igen nu, Emma. Nu är tiden ute. Nu är det dags att gå. Okej, men då kan du skicka allting till min adress. Familjen Smith och mormor och morfar här. De kommer att betala för allting. Åh, herregud. Jag tror att jag har lågt blodsocker. Ge mig en kaka eller någonting. Jag håller på att svimma här. Åh, gud. Emma, vad har du gjort med din morfar? Han verkar vara helt slut efter shoppingturen med dig. Mamma, det var jätteroligt. Vi gjorde 5 minuters utmaningen som jag har sett på YouTube. Allting som jag tog var jag tvungen att köpa. Eller mormor och morfar var tvungna att köpa. Åh nej, den där 5 minuters utmaningen, den har jag sett. Men ni har väl inte på fullaste allvar köpt allt det här till Emma? Nej, men det är klart att vi inte har. Oj, nu ringer det på dörren. Det måste ju vara leveransen av alla saker. Ja, jag har en leverans här. Det är väldigt mycket paket utanför, så det är nog bäst om ni kommer ut själva och hjälper till. Vänta lite nu. Vad är alla de här grejerna ifrån? Vi har inte beställt någonting. Det är från köpcentret, från leksaksaffären och från sportaffären. Och summan är 48 723 kronor. Va? Herregud! Så mycket pengar har jag aldrig spenderat hela mitt liv. Det här kan vi inte betala för. Oj, oj, oj. Men Max, han gjorde ju sin utmaning. Alltså det är bara... Lyssna nu, förlåt mig. Hon lekte en lek inne i köpcentret och vi ska inte ha de här grejerna, vi kommer inte betala och vi ska be att få skicka tillbaka allting. Så. Oj, ja, jo, men det händer ju faktiskt ibland. Oftare än vad man tror faktiskt. Ja visst, jag ser till att allting kommer tillbaka. Inga problem. Tack så mycket. Men mamma, min utmaning då? Ja, men Emma, det var väl bara på lek. Vi kan ju inte betala för allt det där. Det är ju hur mycket som helst. Men Max var där också, mamma. Alltså, jag är helt säker på att han köpte alla sina saker. Det var inte alls på lek. Han gjorde det på riktigt. Ja, men Emma, Max är ju lite speciell. Han är ju väldigt, väldigt bortskämd. Och jag tror inte alls att han köpte allt det där på riktigt. Ja, lilla gumman, vi skulle ju sagt till dig på en gång. Vi ville ju inte att du skulle bli... besviken, men vi trodde att du förstod att det var på lek. Det var ju väldigt mycket grejer. Okej, ja. Emma, vi skulle ju gärna köpa saker till dig, men det var kanske lite mycket. Du är väl inte ledsen? Förlåt, vi skulle sagt till det tidigare. Men det är ingen fara, morfar. Okej barn, nu går ni faktiskt i tvåan och vi kommer att ha massa olika ämnen och lära oss massa olika saker. Okej?
Men fröken, kan vi inte bara få gå hem nu? Det är ju helg, det är fredag. Kom igen, låt oss gå. Oj då, ja, nu är tiden visst ute. Ja, ja, ni får väl gå då. Vi ses på måndag, hej då. Åh, helg, äntligen. Du, Julian, skulle du kunna stanna här en liten stund? Jag skulle vilja prata om en sak med dig. Va? Vadå? Ah, säg inte att jag har problem med fröken Jonsson. Vad är det här? Jo, Julian, jag vill bara fråga dig. Du verkar så himla nervös idag på något vis. Har du något problem hemma eller har det hänt någonting eller någonting? Du kan berätta. Behöver jag kanske ta ett samtal med dina föräldrar eller... Va? Nej? Va? Alltså... Oj, det verkar som att fröken pratar med Julian. Han kanske inte kan följa med oss och leka då. Alltså, nej, det är inget sånt. Alltså, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Det är bara så att... hur ska jag... Alltså fröken, det är så här. Han har behövt gå på toaletten hela lektionen. Han har varit jättekissnödig. Han har inte vågat be att få gå på toaletten. Det var bara det. Va? Nej men gud, det är bara att säga till om du behöver gå på toaletten. Var det bara det? Det var ju ingenting. Ja, vi ses på måndag då. Mia, varför var du tvungen att säga något sånt för? Nu har du ju gjort bort mig inför fröken. Kissnödig. Tack ska du ha. Ja, fast vadå? Jag fick ju ur dig ur situationen, eller hur? Nu kan du ju gå. Okej, hörni. Vi ses hemma hos mig om en timme. Okej, jag har förberett allting. Cyklarna är redo. Cyklar? Ska vi göra någonting med cyklar? Ni kommer märka vad det är när ni kommer hem till mig. Mm. Det är någonting coolt, jag lovar. Ni kommer älska det. Vi ses sen. Skynda er. Okej, hemma. Måste bara kolla att ingen är hemma. Hoppas inte det. Ingen hemma. Okej, pappa är på jobbet. Hanna är hemma hos en kompis. Mamma och Emma är ute. Åh, perfekt! Jag hoppas verkligen att farbror Stefan har fixat allting som jag bett om. Okej, allting ser ut att vara i sin ordning här inne. Då är det bara där ute som jag måste kolla. Yes, ingen är hemma. Utmaningen kan börja. Okej, poolen är klar. Wow, farbror Stefan är verkligen bäst i världen. Den är fylld med slime. Okej, två stycken cyklar. Vi har en barncykel och en vuxencykel. Jag var ju tvungen att säga att vi skulle ha en vuxencykel bara så att han ska tro att mamma och pappa är med på det här. Annars skulle han aldrig gå med på det. Och poolen är verkligen fylld med slime. Och utmaningen nu är att komma över till andra sidan på den här brädan utan att trilla i. Gud, det här är världens bästa utmaning. Wow. Jag måste öva lite innan de andra kommer. Hej Julian! Har du börjat utan oss? Du sa att du skulle vänta på oss. Va? Va? Nej då, nej då. Jag har inte börjat. Jag tänkte bara testa. Tusan, nu kan jag inte öva. Nu kan jag inte smygöva innan de kommer. Aja. Jag är bra på att cykla. Jag vinner säkert. Åh, ska vi göra någonting med cyklar? Alltså, jag vet inte om ni vet om det här, men jag och min familj har faktiskt blivit tränade av Tour de France-mästarna. Åh nej, The Richmonds. Hoppas inte Max kommer. Är det där slime? Men varför har du bett Richmonds komma hit för, Hanna? Men du sa ju att du fick bjuda vem jag ville, men hon hörde. Jag kunde inte säga nej. Kom igen. Åh, ja, hoppas inte Max kommer bara. Orkar inte med honom, han är så snobbig. Åh, en utmaning med cyklar. Den vinner jag lätt. Vet ni om att jag och min syster har blivit tränade av Tour de France-mästarna? Vi är absoluta proffs. Mm, vi hörde det. Okej. Vad är det utmaningen går ut på egentligen? Okej, hörni, lyssna allihopa. Vi samlas här inne. Nu ska jag förklara för er vad reglerna är och vad utmaningen går ut på. All right, så min pool är alltså fylld med slime och vi har en bräda som går tvärs över till andra sidan. Så det gäller alltså att på cykel ta sig över till andra sidan på brädan utan att trilla i slimen. Om man trillar i har man förlorat och den som vinner är den som kommer över på snabbast tid. Okej? Okay? Åh gud, det här kommer jag vinna hur lätt som helst. Har min syster berättat att vi blev tränade av Tour de France-mästarna? Åh gud, vi har hört det. Kan du sluta någon gång? Åh.
Okej, men jag börjar då. Och ni andra kan ju bara se och lära, för jag kommer ju klara det här hur enkelt som helst. Okej. Åh nej, bakhjulet känns lite konstigt. Åh nej, vad är det här? Åh nej, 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 jag får inte tappa balansen. Gud vad pinsamt. Max! Max, du kan inte ramla. Du kan inte skämma ut oss. Åh nej, åh nej, åh nej. Åh nej. Det var någonting fel på bakhjulet. Jag är helt säker på det. Det var väl inget fel på cykeln. Det var snarare fel på dig, Max. Kanske bäst att inte skryta så mycket nästa gång, eller? Åh nej, bror. Hur kan du göra skämma ut familjen på det här viset? Okej, kan jag få köra näst? Ingrid, ska du köra näst? Okej. Du kommer ramla du också. Ingen kommer klara det här. Om inte jag klarar det så kommer ingen klara det. Okej, Ingrid, nu är det din tur. Kom igen Ingrid. Omöjligt. Inte en chans att hon klarar det om jag inte klarar det. Okej, nu sätter jag igång då. Åh gud, jag hoppas inte att jag ramlar. Åh gud, vad läskigt. Åh gud, det verkar gå bra. Hon klarar det. Kolla vad bra hon är. Wow, vad duktig hon är. Det verkar som att hon kommer kunna komma över till andra sidan utan att ramla. Åh gud, jag är nästan över. Yes, jag klarade det. Wow, jag kommer vinna. Wow. Åh gud, vad bra du var. Verkligen. Grattis Ingrid. Men alltså, om Ingrid klarar det så borde jag kunna klara det också. Okej, jag vill köra näst. Nu är det min tur. Gud, Ingrid, berätta. Hur gjorde du? Finns det några tricks? Ja, alltså, jag tror bara att det gäller att cykla så snabbt som möjligt. För att om man cyklar jättelångsamt så kanske man tappar balansen. Så att, ja, och titta inte ner. Okej, men då är det min tur. Och jag tänker ta den stora cykeln. Hanna, är du säker på det? Det är ju en vuxencykel. Den är alldeles för stor för dig. Jag klarar det. Alltså, jag tog bara hit den för att farbror Stefan skulle tro att mamma och pappa också skulle vara med. Annars skulle han aldrig hjälpa till med det här. Nej, det kommer gå bra. Kolla, jag når ner till pedalerna. Jag lovar, det kommer funka. Hanna, den är alldeles för stor för dig. Ska du verkligen ta den där? Ta den lilla cykeln istället. Åh gud, kan det inte bara bli min tur snart? Så att jag kan få rädda heden i vår familj. Okej, nu sätter jag igång då. Hanna, är du verkligen säker på att du ska ta den stora cykeln? Ja, det här går ju hur bra som helst. Åh nej, det känns som jag håller på att tappa kontrollen. Åh nej! Åh, tusan också! Åh nej, det var precis som de sa. Jag skulle ha tagit en mindre cykeln. Det var jättesvårt att hålla balansen med den här. Hjälp mig, det är jättesvårt att komma upp ur den här slimen. Det är jättehalt. Julian, hjälp mig. Tyvärr, jag är domare. Du kanske kan ropa på Filip eller någonting. Filip, hjälp mig. Hjälp mig upp, det är jättekladdigt. Jag bara halkar. Här, ta min hand, Anna. Hjälp mig upp, Filip. Åh, gud. Jag sa ju åt dig att du skulle ta den mindre cykeln. Åh, typiskt dig, Hanna. Men sluta nu. Snälla, Filip, ge mig en kram. Kram? Nej, tack. Du har fortfarande slime på din arm, Hanna. Åh gud, ja, nu är det väl min tur. Okej, ett tips. Ta inte den stora cykeln. Julian, jag tror att du kommer klara det. Kom igen! Åh gud, om Julian klarar det och inte jag, då kommer jag skämmas ihjäl. Okej, jag ska verkligen tänka på det som Ingrid sa och cykla så snabbt som möjligt. Yes, det här kommer gå jättebra. Kolla, han håller på att klara det. Yay, Julian, han är nästan över. Jag kommer klara det. Emma, jag har ju sagt åt dig att du kan inte dricka upp alla dina vänners. Och boy, då finns det ju ingenting kvar till dem. Jag vet, mamma. Nu har jag ont i magen också. Jag drack alldeles för mycket, och boy. Och wow, kolla, vad är det som pågår här ute? Kolla, mamma. Åh nej, är mamma och Emma hemma? Oh, mamma är hemma. Åh nej, jag ramlade i slimen. Det är bara för att mamma och Emma kom och störde. Åh, jag var ju så nära. Ursäkta mig, ungar. Vad håller ni på med?
Alltså lugna ner dig mamma, var inte arg. Det är bara, det är en tävling som vi håller på med. Eller en utmaning. Va? En utmaning? Varför har ni inte sagt någonting till mig för? Alltså vad är det här? Vad är det i poolen? Är det slime? Har ni fyllt hela poolen med slime? Vad är det här? Ni kan inte bara göra såna här galna saker utan att be mig om lov för. Julian, mamma hjälp mig. Oh, jag höll på att vinna det här. Jag ramlade bara i för att du kom och störde. Störde, du kan gott ligga kvar där kan jag säga. Kan inte jag få testa nu? Jag vill också prova. Ursäkta mig? Jag tycker att du ska gå hem. Nu går alla härifrån, annars hamnar ni också i slampoolen. Oh, hon verkar arg. Bäst att gå hem. Mamma, kom igen, hjälp mig upp. Det är jättehalt. Hanna, vad har du att säga till ert försvar? Annars kan du också lägga dig i slimen där och skämmas. Mamma, snälla, var inte så arg. Det var väl ingen fara. Och dessutom så, var inte arg. Det var inte bara Julians fel. Det var faktiskt mitt påhitt också. Hanna, ditt påhitt också. Det var det värsta jag hört. Du, Emma, du kan lägga dig i slimen du också och skämmas.